Hei folkens, og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og i dag så blir det egentlig en ganske så kort intro. Kjører vi fortsetning på episoden, Q&A-episoden med Alexander Hallafors i dag, det vil si del 2. Så det jeg kan starte med å si at vinner i forrige ukes giveaway av en Big 100 cashew karamell sjokoladebar fra Proteinfabrikken, min kjære sponsor, blev Tom André Olsen. Så gratulerer til deg. Du har også blitt kontaktet på melding. Selvsagt så kommer vi til å kjøre en giveaway idag også. Så om du har lyst til å vinne en sånn SG med 15 bars fra Proteinfabrikken, så går du in på enten Spotify eller iTunes. Du finner fram podcasten och så och den nya episoden. Och så delar du den i storyn din på Instagram. Du taggar iform_no, du taggar proteinfabrikken_no och så taggar du mig Andreas _iform.no. Fortsätt gärna att like våra episoder, kommenter. Kom gärna med tillbakemeldingar till mig, förslag, idéer, tips, allt tas emot med ett stort tack. Och jag kommer till att pröva och få till det jag kan. Kosta er med episoden så snackas vi nästa vecka igen. När det kommer till diet, så vanligtvis är det så här en diet, ja, tre månader cirka. Men ja, är det bättre att köra en längre diet än att köra en kortare? Må en diet vara lång, eller kan man köra väldigt hårt och intensivt i bara några uker och få resultat av det också? Det är en väldigt bra fråga. Traditionellt har vi alla fått höra att ju längre en diet är, ju bättre är det, för desto mindre kaloriunderskott kan vi ha. Alltså desto mer kalori kan vi äta, och då som i sin tur då promoterar muskelväxt mer, eller då att vi mister så lite muskler som möjligt. Om vi tittar litteraturmässigt, alltså tittar vi på studierna, så ser vi att man tappar mindre muskler om man ligger på en lång diet, där vi ser till att tappa cirka 1% av kroppsvikt eller liknande per vecka. Tror ungefär 1% av kroppsvikt per vecka. Så ser vi att håller vi oss i den ramen, så tappar vi inte någon särlig muskelmassa. Problemet med det, som jag ser det är ju att då kanske du potentiellt har då en diet som är precis 3 månader lång. Så säger då, vi gör det här väldigt enkelt, att det är 12 veckor, 3 månader. Du ska gå ner 6 kilo, så ett halvt kilo i veckan. Då kan du lägga upp det då enligt den traditionella modellen, att du lägger över tre månader och du går ner ett halvt kilo i veckan, som då ska göra att du inte tappar någon särlig muskelmassa, eller kanske till och med bygger lite muskelmassa beroende på erfarenhet. Så vi har sett att kortare dieter, alltså kortare och hårdare dieter, alltså om du ligger på ett större kaloriunderskott, du kanske då dubblar upp det så att du tappar 1 kilo i veckan, leder till större muskeltapp. Det som är dock extremt viktigt att vi tänker på, det är att det har bara visats ha ett större muskeltapp i den perioden där du ligger i det aggressiva kaloriunderskottet. Vilket innebär då rent logiskt att om du då i 3 månader tappar ett halvt kilo i veckan, så kommer du förmodligen inte bygga så mycket muskler. Men om du istället då tar samma period och så samma person, men du går väldigt aggressivt på, och så tappar du 1 kilo i veckan i 6 veckor, så kanske du tappar mer muskelmassa, ja absolut. Men du har ju fortsatt 6 veckor efter det som du kan gå upp på kaloribalans, och då lättare lägga på dig mer muskelmassa. Mm. Så att ser vi det ur ett större perspektiv, och att vi faktiskt ser det för en hel period,
så finns det ingenting som faktiskt säger att en lång och långsam och kontrollerad diet ska vara bättre än en kort och aggressiv diet. Så länge då den korta och aggressiva dieten är kort, så att du har då tid att då bygga muskelmassan efteråt. För att du kommer ju då ha mer tid i energibalans, alltså mer tid att faktiskt bygga muskler efteråt. Med det sagt så finns det ju lite andra saker som spelar in också. I det att när vi har en väldigt aggressiv diet, så att det finns jag har lagt upp dieter på, jag har en man nu som är cirka 90 kilo. Han ska ner i vikt och han ligger då på 1300 kalorier. Vilket är ingenting. Åh herregud. Yes. Han ligger på 270 gram protein, 20 gram fett, 20 gram carbs. Så det är då vad vi kallar en protein sparing modifying fast, alltså en PSMS-diet. Det som är så att, det är så att han kommer absolut ha ett högre muskeltapp, men alltså, han intar 3 gram protein per kilo kroppsvikt, vilket är väldigt mycket protein. Han har en volym och en träningsmängd som är väldigt anpassad efter honom och den situationen han ligger i nu med kosten. Så han kommer tappa mer muskler i den perioden nu när han ligger, om han då gjorde långsammare och då kunde ligga högre upp på kalorier, så länge vi då snackar om samma period. Men han kommer ju vara mycket, mycket snabbare färdig att gå upp i kaloribalans, och vi kommer ännu lättare kunna bygga muskler på. Men sagt, det som är väldigt viktigt att tänka på är att när vi går så pass långt ner i kalorier och är så pass aggressiva, det är det att det är först och främst så är det stentufft för huvudet. Alltså det är ingenting, alltså för att man faktiskt ska klara av att göra en sån då, en aggressiv minikatt eller vad vi kallar det, så behöver du vara extremt onyanserad i kosten. Alltså du behöver vara väldigt objektiv till maten redan från start. Du behöver ha en inställning om att just det här är en kort period, det här är inte ett sätt att leva livet. Det handlar inte om att hålla en hälsosam livsförändring. Det är liksom, det är inte där vi gör. Allting måste då helt plötsligt planeras runt kosten. Alltså sömn, sömnen är jätteviktig, även mer viktig. Kommer inte kunna ha en social tillvaro. Han kommer vara tvungen att egentligen säga stopp för livet. Han har 4 veckor nu framöver där han kommer ligga väldigt aggressivt. Sen har han en vecka där vi tar det av, och sen kommer vi ligga 4 veckor aggressivt igen. Det innebär då att han måste vara med i huvudet att han har totalt 8 veckor där hela livet egentligen bara kretsar kring att han måste optimalisera alla parametrar runt omkring den här kosten. Så att för folk som tycker att det är jobbigt att gå på diet eller leva kaloriunderskott, absolut inte för dem. Personer som inte har någon stor vana av att ligga på aggressiva kaloriunderskott, inte heller någonting för dem. Jag tänkte så här, har man en sambo eller är man gift, så är det inte heller någonting för den personen. Så att det är väldigt viktigt att vem det är som genomför en sån diet. Det är väldigt mycket mer som spelar in. Men för att svara på frågan, det finns ingenting som säger att en lång och långsam diet faktiskt ska vara bättre, om vi då rutar in oss lite grann och tänker på muskelmassan, än en kortare och aggressiv diet. Om vi då tar ett steg tillbaka och tittar på hela den här långa samma perioden. Jag må bara spöra han då på 90 kilo med 1300 kalorier och 8 uker då aggressivt kutt. Hvor mye regner du med att han kommer gå ner i den perioden då? Vi räknar med att i alla fall att han går ner 8 kilo. Du har 1 kilo i veckan. Det som är väldigt viktigt att tänka på också då, det är att det är väldigt lite kalorier, men hans aktivitet, alltså hans dagliga aktivitet, kommer ju också gå ner. Han kommer så att säga anpassa sig efter dieten, vilket innebär att han kommer ju göra av med mindre energi,
För att då ett kilo i veckan på 1300 kalorier för en man på 90 kilo låter väldigt lite. Eftersom att han hade förmodligen gått ner ett halvt kilo i veckan på kanske 2500 kalorier. Så nästan dubbla kalorimängden, så hade han gått ner då faktiskt då bara halva. Så att man tänker då att han borde gått ner väldigt mycket mer när det är så aggressivt. Men vi måste tänka på att hans NEAT, alltså non-exercise activity thermogenesis, alltså hans vardagsaktivitet, kommer också gå ner. Och anledningen då, så måste jag lägga till lite bakgrund till där, att han gör det så pass hårt, så pass aggressivt nu. Det är också för att han har 9 veckor totalt, alltså 8 veckor på det, 1 vecka i mitten då vi bryter. Han har 9 veckor där han är, tänkte jag, själv. Han har inget jobb han behöver bry sig om. Han har ingen vardags, han har inte ett vardagsliv han behöver bry sig om just i den perioden. Vilket innebär då att han har också ett väldigt mentalt eller kognitivt krävande jobb till vanligt. Vilket innebär att vi kör på stenhårt så att han sen då kan ta lite lugnare när han är tillbaka på jobbet. Mm. Känner. Ska vi se... Om en person som då prövar att gå ner i vikt, kör massa cardio, går icke ner i vikt, ökar cardion ändå mer, men går fortsatt icke ner i vikt. Vad ska man göra då? Ska man öka cardion ändå mer? Nej, då ska man sluta göra cardio, tror jag. Det är så här att det är väldigt vanligt förekommande. Det är speciellt om vi så då ser på folk på diet och speciellt då inför konkurrenser då. Och folk som är långt in på dieten, kanske börjar närma sig slutet av en diet. Så om vi tar en sån person som nämner som vanlig diet 3 månader. Och vi kanske är på sista månaden på dieten. Alltså vi är 2/3 in. Det har visat sig att cardio, alltså gå ut och promenera eller ut och springa eller liknande, har sett öka kaloriförbruket. Då sett över ett helt dygn och sett över upp till en viss nivå. Det innebär alltså att så länge man ligger i en viss nivå av cardio, så ser man att den totala kalorimängden är sänkt, eller då det totala kaloriförbruket är här uppe. Det är så enkelt. Här uppe ligger det totala kaloriförbruket och sett över en vecka med cardio. Men det är bara med cardio upp till en viss nivå. Det finns faktiskt studier som har tittat på det här. Där vi då når cardio, vi stoppar, alltså vi får inte mer kaloriförlust, alltså vi tappar inte mer vikt trots cardio. Och om man då ökar cardion ännu mer, så har man sett då på samma personer att de går inte ner i vikt. Anledningen till det också, det är på grund av det begreppet jag pratade om förut, alltså NEAT, non-exercise activity thermogenesis, alltså den vardagsaktiviteten. Faktiskt har en tendens till att sjunka om man gör för mycket cardio. Det innebär alltså att om du kör för mycket cardio för hårt, så kommer resten av ditt dygn, alltså kaloriförbruket, resten av tiden kommer gå ner. Vilket då summa summarum i slutet på veckan faktiskt kan leda till att du inte har skaffat det där underskottet som du faktiskt hade om du låg på ännu mindre cardio. Och det är en vanlig sak man ser, speciellt hos män faktiskt. Att de sänker kalorierna, pang, ökar upp cardio och så går de ner i vikt. De går ner i vikt till en viss punkt. Och sen så går de inte ner i vikt mer. De ökar cardio, men de går fortsatt inte ner i vikt. Så där man faktiskt, eller där jag har gjort i sådana situationer då, det är faktiskt att man kan sänka cardion lite grann och sen så kan man faktiskt temporärt höja kalorierna lite grann. Så säger då att vi sänker cardion lite grann och vi tar bort vi sänker cardion med 100 kalorier. Alltså vi gör så här, personen för ett exempel utav det. Personen ligger på 3000 kalorier totalt som den är av med på dagen. 500 av de kalorierna kommer från cardio. Vilket innebär att han ligger i 2500 kalorier från allting annat, så att säga.
och så 500 kalorier från cardio, vilket gör att han då gör av med 3000 kalorier och så äter han då 2000 kalorier. Så han ligger 1000 kalorier underskott tack vare cardio. Mm. Och han har legat då i 500 kalorier underskott om man inte hade gjort cardio. Men så ökar han upp cardio ännu mer, alternativt att vi når längre in på dieten, vilket gör att det här 2500 kaloriers under outputen som man har resten på dygnet som vanligt faktiskt sjunker. Alltså personen tar inte trappen upp till jobbet, personen tar hissen, man rör sig inte lika mycket, man sitter inte och viftar lika mycket med armarna när man pratar. Alltså hela den den niten då går ner så pass mycket att han gör bara av med 1800 kalorier till vanligt istället för 2500, alltså han har sänkt kaloriförbruket med 700. Vilket gör att han ligger då bara 300 kalorier i underskott, vilket gör att viktnedgången som har varit här kommer ju då börja avta, och då kanske personen ökar då cardio med 200 kalorier till, alltså 700 kalorier totalt cardio, men då kanske niten går ner ännu längre, alltså personen ligger mer i soffan istället för att stå upp och gå runt i lägenheten, såna saker. Vilket innebär då sen att faktiskt trots att man har ökat cardio så kanske viktnedgången stannar. Men då har man tagit samma person och så trycker man upp kalorierna lite grann och sänker cardio. Vi får personen till att äta 200 kalorier till och sen faktiskt göra 200 kalorier cardio mindre. Det innebär att vi tar bort 400 kalorier från underskottet. Alltså vi plussar honom och ger honom 400 kalorier. Vilket faktiskt i sin tur då kan få personen till att öka niten även mer. Så att då börjar personen helt plötsligt då beväga sig mer i lägenheten, ta trappen istället för hissen, träna hårdare, gå mer till butiken fram och tillbaka, liknande saker. Vilket gör att de 400 kalorierna extra som man har fått kanske leder till att person i fråga kanske faktiskt gör av med 700 kalorier istället. Vilket då helt plötsligt har gett oss 300 kalorier extra i underskottet. Är du med på vad jag menar nu? Det blir lite... Nej, jag är helt med. Jag är helt med. Ja. Att, precis. Mer cardio betyder inte alltid mer viktnedgång, för det kan leda till att vardagsaktiviteten går ner, vilket då sänker kalori-outputen, vilket då hämmar då viktnedgången. Så att för många där viktnedgången har stannat, trots att de har ökat kardion, så kan det vara lurt faktiskt att sänka kardion, vilket i sin tur då kan leda till ökad vardagsaktivitet. Mm. Där har jag faktiskt ett väldigt bra exempel, och det är i fjol när jag konkurrerade själv. Då fram till NM, sista ukarna framåt NM, då körde jag hårt, skicklig hårt. Massa cardio, lite mat, och jag var helt zombie. Jag låg rätt ut på soffan, var så vitt jag orkade och gå ut tur med Bisha och detta, inte sant? Sen då efter NM så hade jag då 11 uker fram till VM. Och jag ökade alltså kalorierna med 700-800 och låg flatt på det. Och vips kom energin tillbaka. Jag orkade gå långa turer med Bisha. Jag blev mer energisk. Och formen blev mycket bättre. Den var bra allerede till NM. Men den blev ända mycket bättre fram till VM. Och då låg jag på slutet så låg nästan 1000 kalorier över vad jag låg rätt för NM. Inte sant? Ja, precis. För att de 1000 kalorierna som du tog in gav dig så pass mycket energi att du kunde göra av med mer än 1000 kalorier extra ut. Exakt, exakt. När det kommer till att sätta samman ett kosthåll, vad är den optimala sammansättningen av makros? Och då tänker jag på procent av carbs, protein och fett. När det kommer till att sätta samman då den makrofördelningen, det första man måste starta med är ju då, enklaste sättet att starta är med proteinmängden. Alltså vi sätter då först att vi ser till att få cirka 2 gram protein per kilo kroppsvikt. Någonstans mellan 1,8 upp till 2,2. Det är inte så mycket, inte så mycket mer vikt att ligga ovanför det. Det ger inte mer effekt.
Men så säger cirka 2 gram per kilo kroppsvikt. Och sen så när det kommer till då fördelning av fett och carbs optimalt, så som muskelbyggning och prestation. För då, om vi leker med hypotesen som borde vara ganska logisk, att ju bättre prestation, ju mer muskelbyggning. Så att vi ser till att vi håller i alla fall någonstans mellan ett halvt gram till 0,8 gram per kilo kroppsvikt av fett. Kvinnor har råd att ligga lite högre. Där kan vi ligga någonstans mellan 0,8 upp till 1,2 i alla fall gram fett per kilo kroppsvikt. Så borde egentligen bara resten av kalorimängden vara kolhydrater. Så alltså vi ser till att vi får tillräckligt eller optimalt med protein, tillräckligt med fett, och sen så då ser vi till att resten av kalorierna är kolhydrater. Känner. Och sen när det kommer till att miste fett då, då är det kun karben som du minskar. I stort sett ja. Alltså fettet kan ligga väldigt plain, det kan ligga väldigt där det ligger. I vissa fall så kan det vara lurt att även pressa upp proteinet lite extra. Dels för att det kan ha en mer muskelsparingseffekt att faktiskt öka upp proteinet, kanske till och med beroende på hur stort underskott vi ligger, ju större underskott ju mer protein. Men säg att vi tar upp proteinet till, då kanske vi tar upp det till taket på 2,2 gram per kilo kroppsvikt. Och sen så är det som sagt, så är det bara att sänka carbsen tillräckligt mycket så att vi ligger i kaloriunderskottet. Sen finns det andra fördelar också, eller andra fördelar med exempelvis att höja proteinet. En sån sak att äter vi för mycket protein, det enda som händer är att det blir omvandlat till glykogen, alltså att det blir kolhydrater i musklerna. Så att det är ingenting farligt eller ingenting negativt med att äta för mycket protein. Och protein har ju också en ökad mättnadskänsla kontra exempelvis då kolhydrater. Så att går vi runt och är väldigt hungriga på det, så kan det vara lurt att öka mängden protein, minska mängden kolhydrater just för, också för att hålla oss lite mätta. Och det kommer inte gå ut särskilt mycket utav prestationen. Så länge vi ser till att vi tajmar det bra och ser till att ha glykogenlagren kanske inte fulla men tillräckligt fyllda inför träningen, så kommer inte det vara något problem. Så att fettet ligger stabilt. Proteinet kan vi då ha råd att höja lite grann. Du sa att just det med sammansättning av makros, så ligger, eller jenter bör ha lite mer fett än män. Vad är grunden till det? Egentligen så handlar det inte om att de bör ha det, utan det är att vi har sett att de klarar sig lite bättre på det. När vi ser på muskelfibers metabolismen, så ser vi att kvinnor har en tendens till att hålla prestationen lite bättre på fett än vad män klarar. Så att fettet för män, vi använder inte det särskilt mycket när det kommer till den fysiska prestationen, utan fettet är mer bara för att se till att vi har de essentiella fettsyrorna, alltså att hormonproduktion och sånt sker som det ska. Och sen så är det då primärt karbohydraterna som vi brukar. För kvinnor så är det också i styrketräning primärt karbohydrater. Men de är lite effektiva på att hålla en prestation även på fett. Så det är inte det att de bör ligga högre, det är det att de har råd att ligga lite högre. Kan du bara ta det igen? Om du är med på vad jag menar. Kunde du bara ta det igen, för det hängde upp så här. Ja, absolut. Sorry, har du lust att ställa frågan en gång till? Ja, varför...
jenter med högre fettintag, ikke sant? De klarar sig lite bättre på det. Grunden till det. Ja, kvinnor har en tendens att klara att hålla en prestation lite bättre, alltså att de är bättre på att utnyttja fett. När det kommer till då, vad ska vi kalla det, muskelmetabolismen eller muskelfibersmetabolismen. Så att de är bättre på att använda fett som en energikälla även vid styrketräning. Kontra män som inte är särskilt effektiva på att använda fett, utan de är bättre på att använda då kolhydrater. Så att för män så vill vi då ha egentligen bara tillräckligt med fett för att tillgodose, alltså vi behöver ha essentiella fettsyror för att tillgodose hormonproduktion och liknande. Mer fett är nödvändigtvis inte, det är inte nödvändigt då vi inte, eller inte heller förelagt, då vi inte använder fett som en bra proteinkälla till träningen. Eller sorry, som en bra energikälla till träningen. Medan kvinnor har en förmåga att använda fettet lite bättre, lite effektivare till, eller som energikälla under träningen. Att kvinnor kan komma undan med att ha ett högre fettintag när det kommer till prestation inom styrketräningen. Mm. Det handlar inte om att de behöver ha ett högre fettintag. Det handlar mer om att de klarar att upprätthålla en fysisk prestation trots då att de har mindre kolhydrater och mer fett i kosten. Okej, känner. Väldigt bra. När det kommer till det med näringstiming, norman ska spisa, vad liksom för träning, efter träning, resten av dagen. Vad är dina rekommendationer där? Proteinet har vi sett att vi kan vinna absolut mest på att vi har ett ganska jämnt intag utöver dagen. Ett jämnt intag, det handlar ju om att maximera proteinsyntes och lite sånt där, så att vi vill ha någonstans mellan 0,44 gram protein och 0,5 eller ja, lite högre kan jag säga, från 0,44 gram protein till 0,54 gram protein per kilo kroppsvikt. Mm. Så ungefär då ett halvt gram per kilo kroppsvikt per servering. Och så då har vi sett att det är fördelaktigt att ha de serveringarna utspritt så mycket som möjligt i dagen. Så mycket som möjligt innebär ju då att om jag då jag väger strax över 90 kilo. Om jag då äter då 45 gram protein per måltid och jag äter runt 2 gram protein per kilo kroppsvikt totalt sett över dagen, så blir ju det bara 4,5 portion. Alltså då 3 måltider med 45 gram protein och så en måltid då, så blir kanske då med 55, för att matematiken ska gå ihop. Så att när jag säger att vi ska sprida ut det så mycket som möjligt, så är det fortsatt att vi behöver ha det halva grammet kilokroppsvikt protein per måltid. Mm. Så att det finns absolut ingen fördel med att ha 8 måltider med 20 gram protein kontra 4 måltider med 45 gram protein. Potentiellt så är det bara sämre faktiskt för muskelväxten. Kolhydraterna, de ser vi som en energikälla till träningen. Så att det är ju då positivt att placera kolhydraterna runt omkring träningen, alltså där vi vill ha prestationen. Så innan träning, så att vi ser till att vi har energi när vi kommer till träningen. Kanske även under träning i vissa fall, om vi tränar väldigt hårt, för att då återfylla glykogenlager. Och sen efter träningen, för att då maximera återhämtningen, så att vi ser till att vi då sätter igång den direkt. Sen stående rekommendation, det jag har, det är att du borde ha, eller på diet i alla fall, så borde ha runt 70% av alla kolhydrater från dagens intag runt omkring träningen. Alltså innan, under eller efter. Eller alla tre. Så att du har det där runt omkring, för det är där du har som högst utbyte utav det. Mm. Fettet då? Fettet är ju då en energikälla som ger energi. Vilket innebär att vi vill ju då potentiellt ha en fördel av att placera det
på de måltiderna där vi kanske inte har några karbohydrater. Exempelvis om jag tränar klockan 4 på eftermiddagen så kommer jag lägga majoriteten av mina karbohydrater runt omkring träningen. Vilket innebär att till frukosten så kommer jag inte ha några karbohydrater. Vilket innebär att det kan potentiellt vara fördelaktigt med att ha fettintaget och däromkring. Så att jag har energi utöver dagen så att jag kan genomföra jobbet och sådana saker. Utan att det så att säga påverkar någonting negativt i träningen. För det ser vi också att upptaget av karbohydrater hämmas om vi äter det tillsammans med fett. Det innebär så att om jag vill ladda upp med karbohydrater innan träningen så äter jag då kanske ganska simpla karbohydrater. Jag äter ris eller bröd eller liknande. Om jag då äter fett till den måltiden så kommer då absorberingen, alltså upptaget av de karbohydraterna, saktas ner lite grann. Vilket innebär att jag kanske inte har samma utbyte av den. Alltså jag får inte samma positiva prestations... eller samma positiva inverkan på prestationen av de karbohydraterna som jag inte hade ätit fettet. Mm. Så rekommendationen då är att proteinet spritt utöver dagen. Karbohydrater så mycket som möjligt runt omkring träningen. Och sen fettet då lägger vi på de måltiderna där man inte har några karbohydrater, alternativt ganska långt ifrån träningen. Känner. Väldigt bra. Sen har jag ett spörsmål som är kring då när man är på diet. Så jag i vart fall, och jag vet många andra som också benyttar sig av den här så kallade spisedagen. Där man rätt och slett, det är ju den dagen då man gläder sig till hela uka, inte sant? För då kan du slappa av och så. Folk gör det på väldigt forskjelliga måter. Någon har ett stort spisemåltid på kvällen. Någon tar helt av hela dagen. Jag personligen har gjort bägge delar. Men jag, eller för min del då, så är det det att ha den dagen och glädja sig till, inte sant? Jag kan slappa av från dieten. Jag kan spisa mig mätt. Jag spiser det jag har lust på. Och det kan vara allt ifrån att jag får i mig allt ifrån 4000 kalorier upp till... Jag tälte faktiskt en gång och då kom jag upp i 12 000 kalorier och sen gadde jag inte att tälla mer, inte sant? Dagen efter så vaknar man och är en 4-5, jag har varit 6 kilo tyngre också och tryck som ifrån en annan världen, inte sant? Men sen ut på uka då, sån tisdag, onsdag, så då är väkten tillbaka där den var och jag fortsätter att komma i bättre form. Och detta är något som jag har kört helt fram till konkurrensen. Men sen hör man ju också de då som säger att vi, om man då har en sån dag och spiser massa kalorier slik att man rätt och slett då kommer över det totala intaket man egentligen ska ha i löpet av uka, så är liksom den uka ödelagt då. Men är det egentligen sånt? Jag har i vart fall inte märkt det. Nej, ja. Enkelt sagt. Ja, det är så att ligger du på ett kaloriunderskott hela veckan. Oavsett om man ligger på 1000 kalorier i underskott 6 dagar, så är det ett underskott på 6000 kalorier. Om du då på spisedagen äter 7000 kalorier. Alltså så att du ligger på balans och sen 7000 kalorier i överskott, så kommer du då teoretiskt sett äta 1000 kalorier mer än vad som är energibalansen, vilket gör att du faktiskt går upp i vikt. Så att ja, teorin där, ja, det är så. Men det vi måste tänka på, det är alla indirekta effekter som kan ske av en spisedag. Så och då verkligen som kan ske. För att för en del så funkar det absolut inte, och för en del så funkar det väldigt bra. Som i ditt exempel så funkar det förmodligen väldigt bra för dig. Det är en sån enkel sak som att om du då har spist extremt mycket på lördagen, så kommer först och främst det kommer gå åt lite kalorier till att bryta ner kalorierna. Beroende om det är fett, karbohydrater eller protein, så är det olika mängd, men det kommer gå åt lite energi där. Vi kan inte säga att 12 000 kalorier blir 12 000 kalorier, utan 12 000 kalorier kanske blir 11 000 kalorier. Men på det också så är det ju fortsatt totalen sett över en hel vecka som är det som räknas. Och det kan fortsatt vara så i ditt fall att även fast du har räknat ut vad som är din
kaloribalans och att du ligger på ett underskott varje dag, och att om du då äter som är stora cheat-milen eller cheat-dagarna då på lördagar, att du då har räknat ut att du ska ligga i kaloribalans eller kaloriöverskott, så kan det faktiskt vara så att du faktiskt genom att äta så pass mycket mat påverkar den här niten som vi har pratat om, alltså vardagsaktiviteten, så pass mycket att ditt kaloriförbruk dagarna efter eller veckan efter faktiskt har gått upp så pass mycket att du fortsatt ligger i ett kaloriunderskott. Så att även då om vi sprider ut det och du har räknat ut att det är 1000 kalorier extra per dag som du äter, vilket gör att du borde ligga i kaloribalans, så kan det faktiskt leda till att du rör dig 1000 kalorier mer. För du vet att de dagarna, har man haft en spisdag på lördagen, så söndag, måndag, tisdag, då är man helt så här, man vet inte vad man ska ta vägen, för man har liksom, man sitter och bara gör allt. Så det kan faktiskt vara så att du då har höjt ditt energiförbruk så pass mycket att du då faktiskt sett över en vecka ligger i kaloriunderskott. Att du då faktiskt underskattar ditt eget kaloriförbruk på vardagen. Men då till hjälp av då den spisedagen. Det som är viktigt att tillägga här, det är att det är väldigt individuellt. Och det kan också bero lite grann på, eller det beror ganska mycket på hur vardagen ser ut. Har man ett aktivt jobb där man står och beväger sig väldigt mycket, så har jag märkt av en tendens till att större spisedagar eller spisedagar generellt leder till att man faktiskt gör av med mer energi utöver veckan. Också då för att man har möjligheten att man står och går och rör sig, kanske lyfter. Om man då jobbar som snickare eller byggare eller liknande, att man då faktiskt ökar aktiviteten. Men på personer som har ett mer stillasittande jobb, alltså så att man sitter på kontor eller att man har en vardag som innebär mycket köra bil eller liknande, så har jag märkt av mina klienter att där så har man inte den förmågan att faktiskt höja det kaloriförbruket utöver veckan. Så där fungerar spisedagar generellt väldigt dåligt när det kommer till då, när vi snackar om den kaloribalansen. Så det är väldigt individuellt och vad man gör då inte, kommande vecka efter. Har man då ökar upp sitt aktivitets, alltså sitt kaloriförbruk eller inte. Så för en del personer som du själv precis, kan äta upp till 12 000 kalorier på en dag och fortsatt gå ner i vikt på grund av att du då förmodligen har ett väldigt aktivt jobb där du gör väldigt mycket hela dagarna och då har möjligheten till att ha den ökade aktiviteten. Medans om jag hade gjort detsamma, som spenderar väldigt mycket av min tid med att sitta still framför datorn, hade jag spist det så hade inte jag haft förmågan att ha den ökade aktiviteten, vilket gjort att det hade inte funkat för då exempelvis en person i min situation. Ja, det stämmer bra. Jag har ju en aktiv jobb. Så. Och på tal om det, förespråkar du sån refeeds under en diet? Det beror på, alltså det beror på lite grann vad man lägger i begreppet refeed. Om refeed ses, alltså vi har lite olika anledningar till bakom varför en refeed skulle vara där rent teoretiskt. En anledning skulle vara då att vad ska jag säga, resetta då metaboliska adaptioner. Alltså för det är så att ligger vi på ett kaloriunderskott under en lång tid, så kommer kroppen anpassa sig till att vi har ett lägre intag av kalorier. Vilket innebär då att om man då höjer upp kalorierna temporärt, så har man då sett att de här processerna blir lite reversade. Det som är problemet med refeed är att om vi då har då ett ökat kaloriintag under exempelvis en dag, så kommer de förändringarna bara vara så pass temporära att vi kommer inte få någon effekt av dem. Så att om
det är målsättningen bakom en refeed, så borde man hellre luta sig diet breaks. Alltså där man då kanske tar en hel vecka istället av från att ligga på kaloriunderskott. Mm. Så man då ligger på kanske, så att man ligger då i 6 veckor i ett kaloriunderskott och sen tar man en hel vecka av istället och ligger i kaloribalans och sen ligger på kaloriunderskott igen. För då ger det tillräckligt med tid för att man ska kunna få vända om några av de metaboliska anpassningarna. Mm. Och de hormonella anpassningarna som sker. Så att därför så kan man använda refeeds då, fast om vi kallar det diet break, så att refeed på en dag funkar inte för samma det ger inte samma effekt. Mm. Refeeds för de flesta betyder ju dock spisedag. Och använder det lite grann som samma. Det låter lite bättre om man säger att nej, jag har inte cheat day utan jag har refeed. Så att, och det är väldigt individanpassat om jag använder då refeeds eller cheat days eller inte. Mm. Och det är som sagt, på en del personer som dig själv så har du en väldigt objektiv bild på kost. Alltså du är väldigt onyanserad i ditt kosthåll. Vad jag menar med det är att du har en väldigt koll på kosthållet. Du är lite inrutad och du har inte så mycket, vad ska vi kalla det, känslor kopplade till det. Du har inte vad vi då skulle kunna kalla liksom en ansträngd relation till kost, utan du har en väldigt objektiv relation till kosten. Vilket gör att för dig då rent psykiskt att ha då en sån vad som blir för dig spisedag blir ju en liten kort diet break där du kanske har en psykologisk avslappning. Alltså där du faktiskt tänker att nej, jag kan köra på hela veckan, för på lördag så då tar vi det lugnt och så slappnar av, äter vad jag vill och sen kan jag köra på hela veckan igen. Och det funkar för väldigt många. Det som är väldigt viktigt där dock, det är att inse att för en del personer så funkar det inte alls. För en sån då cheat day kan faktiskt leda till att man får en sån här inhibition reflex, så att man får man får helt enkelt en reaktion i kroppen utav att man då cheatar, eller att man får då också en psykologisk reaktion på det som gör att man har svårt att hämma sig själv, att det egentligen inte tar stopp, vilket gör då att en cheat day kan lätt gå över till en cheat weekend som också kan fortsätta till en cheat week, och sen så tycker man att hela livet är förstört för man har pajat dieten och så slutar man med allt och sen så blir det, jag tänkte säga cheat life, nej men ja. Så att det faktiskt går det går för långt, man har svårt att hejda sig själv, man har svårt att kontrollera sig själv, och i sådana fall i sådana situationer så kan det faktiskt vara bättre att inte ha den möjligheten, alltså inte ha den cheat-dayen överhuvudtaget. Mm. Och det tycker jag också att cheat-day eller refeed cheat-day den som sån grej som jag är inget jättefan av implementerade till klienter som inte brukar ha det. Det innebär att kommer man till mig och man har genomfört väldigt många dieter och man har haft det tidigare och man har tyckt att det fungerar bra, fine, då kör vi på. Lite grann så här, don't fix what's not broken. Men om man kommer till mig och så har man aldrig gjort en rejäl diet, utan man kanske då ska förbereda sig inför sin första konkurrens, då är faktiskt inte, då är inte cheat meals någonting vi ens ska diskutera överhuvudtaget. Utan då handlar det om att personen måste lära sig till att faktiskt gå på diet. För det är väldigt många reaktioner i kroppen och reaktioner psykologiskt som man inte är van med i vanliga livet. Så att då kan en cheat day gå in och förstöra väldigt mycket av det. Mm. Så att om man då, alltså att har man gjort, är man erfaren och har gått på många dieter och använder så här cheat days eller refeed, visst, kör på. Helt fine. Kommer man till mig och man ska genomföra sin första diet och det första man snackar om är cheat days,
då behöver man ta en, då behöver man ta en, tänkte jag, en ganska hård tankeställare. För det är liksom, jag vet inte, det kanske låter lite hårt, men har man en målsättning så handlar det om att göra det som ska till för att nå målsättningen också. Vilket innebär att folk säger att de inte klarar sig utan att ha en cheat day. Och då ska jag säga att jo, man klarar sig, det handlar om att det är lite svårare kanske. Men då kanske man också får vara lite vuxen och inse att i den här perioden jag har framför mig nu så är det ingenting jag ska leva med för alltid. Utan jag har ett bestämt mål, jag har en konkurrens framför mig. Så ser jag till att göra det som ska till i den här konkurrensperioden. Och så får jag vara lite vuxen och inse att nej, jag kan inte äta hur många Snickers jag vill på lördagar. Mm. Refeeds, det beror på helt enkelt. Ja. Jag kommer till att fortsätta med det i vart fall. Det funkar för mig. Ja, precis. Vi har varit på i nästan 2 timmar här nu. Så jag tror klockan går fort här. Men vi har fått massa bra info här. Och vill väldigt gärna köra fler sådana här question and answer med dig. Absolut, det får vi till. Så sån helt till sist, om någon vill komma i kontakt med dig, ha hjälp av dig, hvordan kommer man i kontakt med dig då? Det lättaste sättet att få ta kontakt med mig är via Instagram på då coach.hallafors. Alternativt så går man in på fittogether.com eller fittogether.no. Där också finns kontaktuppgifter till mig. Det är de lättaste sätten. Mm. Något annat du har lust att säga sån helt till slut? Nej, det var trevligt att vara med. Det var väldigt mycket intressanta frågor och jag hoppas att folk fick gott utbyte av det här. Mm, det tror jag absolut. Icke lägg på någon när vi avslutar, så bara vi tar en liten prat till. Yes. Tack för idag, Alexander. Tack själv.